Ja må du leva ut i hundrade år. Ja visst ska du leva, ja visst ska du leva. Ja visst ska du leva ut i hundrade år. Ja må du leva. Ja må du leva. Ja må du leva ut i hundrade år. Ja visst ska du leva. Ja visst ska du leva. Ja visst ska du leva ut i hundrade år. Ja må du leva. Ja må du leva. Ja må du leva ut i hundrade år. Ja visst ska du leva. Ja visst ska du leva. Ja visst ska du leva ut i hundrade år. Grattis!